Jag står ju nere i zonen på motsatt sida. Det är ju att Devo, han kommer här, han blickar upp, kastar upp. Han vet ju om att han kommer få en tackling där. Så stannar han väldigt långt ifrån där och är väldigt, väldigt framåtlutad. Så han får ju nästan orimligt mycket fart in där från nästan ingen kontakt alls. Så att jag ser inte att Helmersson på något sätt är liksom väldigt, väldigt respektlös där och går in och liksom överdrivet hårdkraft eller så. Utan det är Devo här som... Jag tycker, min känsla ute på isen, att han kan faktiskt ta mer ansvar. Han har orimligt mycket fart in där från nästan ingen kontakt alls. Så att jag ser inte att Helmersson på något sätt är liksom väldigt, väldigt respektlös där. Ja. Hårdkraft eller så. Utan det är Devo här som jag tycker... Men Devo är som knockar. Här ligger han. Den store Devo. Lite... Takten är, även om man ska vara beredd... Det blir sådana händer. Han tar emot tacklingen bakifrån.